Hej, Fredrik Jensen här på Stockletter. Framför dig ser du IOMX S30 och 5 minuters data. Vi ser att index öppnade neråt, höll sig uppe runt dessa nivåerna. Vi föll sedan tillbaks och testade den här nedre trendlinjen. Vi ser också här runt 10,79,60 hade vi botten från den 29 oktober. Jag tror lägst det här var 10,79,67, så det var en passering med 0,7, ja, 700 delar. Skulle index fortsätta ner så är det hit vi måste titta mot 10,72. Det finns goda möjligheter att vi kommer se att index kommer fortsätta enligt den här blå trendlinjen. Som sagt, skulle inte det inträffa, för vi räknar med att index fortsätter ner hit. Sedan kan det ta sig uppåt igen. Veckomässigt har index kommit ner på nivåer där vi tidigare sett att det har bildats bottnar. Dagsmässigt har också index kommit ner där vi tidigare sett att det har bildats bottnar. McLellan Oscillator såg vi igår, föll tillbaka. Och vi börjar nu närma oss väldigt låga nivåer där det faktiskt tidigare har varit väldigt bra att vara köpare. Det kan dock bli en eller två falska signaler, men det är ändå värt att fortsatt bevaka. Här hade vi när det var bra köpläge. Här hade vi en låg signal, fick en hyggligt bra stigning. En bra stigning. En bra stigning. Och nu är vi i nivåer där det åter kan bli en fart. Om index vänder upp. Igår såg vi att amerikanska VIX steg kraftigt och kommit upp runt S-nivåerna och då är vi väldigt nära slutet på en rekyl. Alltså att SP5 har fallit tillbaks för mycket. Vi ska dock vänta på bekräftelsen. Den spreaden, alltså skillnaden mellan Nasdaq 100 och SP500 är nu negativ. Och det gör att vi ska vara försiktiga med köpsignaler. Vi kan handla men med en mindre position. Jag vill gärna också se mer bekräftelse på styrka innan man agerar. Veckomässigt så är fortfarande spreaden uppåtriktad. Och det är positivt. Hade bägge de här två varit negativa då skulle vi vara väldigt försiktiga. Det här är SP500 veckodata. Så varje stapel är en vecka. Ungefär ser det ut som här att detta skulle kunna vara toppen på en större våg, på våg 3 och då får vi en rekyl nu som är en våg 4. Den här toppen har en relation till den här nedgången. Vi kan lägga på en Fibonacci-projicering här från den toppen till den botten. Vi ser att index har vänt ner precis innan eller precis vid 61,8% motståndet. Hela denna zonen här mellan 50 och 62% är en vanlig rekylzon. Fortsätter vi titta på SP500 kan vi säga att den här uppgången har också en relation till denna uppgången. Vi ser att index har stannat av precis innan 1,62% eller 162% av våg 1 projicerad härifrån. Det är också en vanlig nivå för index. Dock lite vanligare att den fortsätter förbi denna. På 60 minuters data kan vi se att index har fallit ner, kommit ner till en nivå där vi har ett möjligt slut på den första våg 4. Den nivån index absolut inte får falla under är 11,29 och det är toppen här bortifrån. Den toppen här. Skulle index falla under denna toppen då får vi räkna med att hela den här större uppåtriktade rörelsen är slut och det här var en A, en B och en C istället. Tillbaks till SP500. Eller förlåt, till OMX. Idag har vi en tidscykel. Så jag har tidigare haft en cykel som var den 17. Och jag trodde det skulle vara en topp. Och det är möjligt att det nu blir en botten. Det spänner egentligen mellan den 16 till 18. Med störst sannolikhet att vi kan sätta en botten runt den 17. Men vi undviker att vara köpare. Jag vill se mer styrka innan jag agerar. Det var allt för idag. Hej!